Visst är det underbart? Jag tror Gud gör någonting alldeles speciellt i den här tiden. I believe that God is doing something. That's ha, ha, special. Han rör om i grytan. He is stirring the pot. Han rör verkligen om i grytan. He is really stirring the pot. Han rör sig inte bara och rör om på börsen. He is not only stirring on Wall Street. Han rör om i alla grytor. Now he's stirring in every pot. Halleluja. Allt vi har litat på. Everything that we trust. Allting som vi tror är vår säkerhet. Everything we believe in that is God. God is stirring it. Han ställer till det lite. And he's making a little bit of a mess. Det blir liksom inte som vi är vana vid. It is not as we are used to. Oscar, han kommer inte till sin trädgård som han brukar. Oscar cannot go to visit his garden. För någon stängde gränsen. Because Danmark och Sverige. Du vet, saker och ting är inte som de brukar. Things are not as usual. Det är inte som vi är vana vid. It's not the way we're used to. Plötsligt så blir det annorlunda. Suddenly things are different. Plötsligt får du besked om att du inte får gå till jobbet. And suddenly they tell you you cannot go to work. Du måste sitta hemma och jobba. You have to work from your home. Ditt kontor är stängt. Your office is closed. Det är inte så att jobbet brukar stänga och säga att du inte får komma på jobbet. And this is not a usual event that your workplace closes and you cannot go there. Det är liksom, det går till det ovanliga. It is very unusual. Men det är just det vi får uppleva i dessa dagar. But we get to experience this. Vi får uppleva någonting väldigt annorlunda. We experience something really unusual. Och mitt i allt detta. And in the midst of all of this. Vi har Jesus. We have Jesus. Och han ändrar sig inte. And he doesn't change. Han. Det han har sagt. What he said. Det gäller fortfarande. It is still valid. Det han har gjort. What he done. Det gäller fortfarande. It is still valid. Allt. Everything. Ingenting ändrar sig. Nothing changes. För ett litet virus. Because of a small virus. För Jesus. For Jesus. Han står över alla virus. He is above every virus. Halleluja. This virus cannot change anything. Inte ett enda ord som är skrivet. Not one word that is written. Inte ett enda ord som Gud har talat. Not one word that God has spoken. Can ändras. Can be changed. Det är precis det Gud har sagt att det ska vara. It is exactly what God said it is supposed to be. Och Jesus sa också det. And Jesus said. Det kommer hända mycket. Many things will happen. Allt som kan skakas, everything that can be shaken, ska bli skakat, will be shaken. Och det blir skakat kraftigt emellanåt. And it really gets shaken. Och vi tycker det här är läbbigt. If we think this is scary, bara vänta och se. Just wait and see. Det kommer större saker. Bigger things are coming. Är du redo? Are you ready? Eller har du redan sprungit och gömt dig? Or have you run and hide? Ah, du är här nu. No, you are here. Halleluja. Du har inte sprungit och gömt dig. You haven't hidden yourself. Därför att vadå? Because of what? Jesus. Jesus. Halleluja. Han har inte gömt sig. He hasn't hidden. Han har full koll på allt sammans. He has full control. Och vet du vad, vi tror att allting är kaputt. And when we think that everything is just destroyed, we think that nu blir det inget mer. And we think this is it. Och så tänker vi, och kyrkor slår igen sina portar. The churches are closing down. Vi funderar, vad hände? And we think, what happened? Det var Gud som skakade. It's just God that is shaking. Halleluja, är inte det underbart? Is that wonderful? Skakar bort lite synd. He shakes away some sin. Han skakar om oss. He
He's faking us. Oh, from near and from up. From our toes to our head. Han svarar om oss. He's shaking us. Så vi börjar söka honom. So that we start seeking him. Halleluja. Människor börjar söka honom. People start seeking him. De blir hungriga. They get hungry. Undrar, det här jag har förtröstat på. And they start thinking, is this what I have been trusting in? I den här världen. In this world. Det finns ingenting som håller. There's nothing that stands. Ingenting. Nothing. Det finns ingenting jag kan förtrösta mig på. There's nothing I can trust in. Men jag kan förtrösta på honom. But I can trust in him. Han som är trons upphovsman. Who is the author of faith? Halleluja. Jesus. Jesus, han är den vi alltid kan förtrösta på. Han är ett stabil fundament att stå på. Jesus is the one who we can always trust in, and he's a stable foundation. Det är ett fundament som inte kan skaka. A foundation that cannot be shaken. Oh, halleluja. Amen. Jesaja 43 och 18. Jesaja 43, 18. Tänk inte på det som var förr. Forget the former things. Jag har varit. Bry lite om det. Vad som får dem att ske. Se, jag vill göra något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni inte? Jag ska göra en väg i öknen och strömmar i ödemarken. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the desert and streams in the wasteland. Halleluja. Han gör någonting nytt. He is doing something new. Halleluja. Du vet när saker och ting skakar ordentligt. When things get really shaken, då får Gud möjlighet. It is an opportunity for att göra någonting nytt i ditt liv. To do something new in your life. Öppna upp någonting. Open up something. Som kanske har varit stängt. That maybe has been closed. Positioner. Positions. Blir flyttade. Har moved. Saker och ting förändras. Things change. Vi trodde det var på ett visst sätt. We believe that if things were in a certain way. Men plötsligt bara vände Gud på allt sammans. Suddenly God turns everything upside down. Och det kan gå fort. And it goes fast. Det kan gå riktigt fort. It can happen really quickly. Och vi behöver vara redo. And we just need to be ready. Att vi kan söka honom. To seek him. Och vara i mitten av det som är hans vilja och plan. And be in the center of his will and plan. Så vi inte missar tåget. So we don't miss the train. När han liksom tar en ny rättning. When he goes in a new direction. Du och jag måste fokusera på det. Det här, så här är det. We could focus on this is the way. Men han gör någonting nytt. But he's doing something new. Och när han gör någonting nytt. And when he's doing something, så får vi vara redo på att förändra oss. Then we must be ready to change. Och liksom koppla med det som han har här och nu. And connect to what he has for us here. Vi måste koppla med det. We need to connect to this. Och vara del av det. And be part of it. Halleluja. Vi kommer få se saker och ting i tiden framöver. We will get to see things in the coming days. Det som vi inte har sett tidigare. That we haven't seen before. Och ting som vi inte ens har drömt om. Things we never even dreamed of. För Gud gör det utanför din och min box. Because God is doing it outside our box. Halleluja. Kanske du har gått på gator och evangeliserat. Maybe you've been out in the streets evangelizing. Det är i många år. For many years. Och tycker liksom det är liksom. Det har varit motgångar hela tiden. And you just had a, it was a struggle for you all the time. Och det har varit motstånd. And it had resistance, it was resistance.
And you felt alone. Och liksom, det finns ingen som liksom vill hänga på. Nobody wanted to join you. Kyrkorna är liksom så upptagna med sina program. The churches are so busy with their activities. Så de har inte tid att gå ut på gatorna. They have no time to be out in the street. Det är liksom full fart i kyrkan. Det är full fart i kyrkan. There are many things happening in church. Så de har inte tid. So they have no time. Och gå ut och vinna de ofrälsta. To go out and win the souls. Vet du vad? Do you know what? Då tillgår inte Gud om de blir stängda ett tag. Then God will allow for them to be closed down for a while. Så de får tid att tänka till. So that they can think about things. Och bara starta och söka Gud. And start to seek God. Halleluja. Vi sa det när det kom det här om att det är liksom stängde ner sina kyrkor. When churches started closing down, we said, så vi ska hålla öppet så länge det går. We said that we will be open as long as we can. Alla har inte internet. Everyone hasn't got access to the internet. Vet du vad, vi behöver varandras gemenskap också. And we also need the fellowship. Halleluja, det är underbart att kunna se online. It's great to watch online. Men vet du vad, att man får vara tillsammans och känna Guds närvaro när vi har gemenskap. To be together and to feel the presence of God in our fellowship. Det är inte samma sak i ensamhet. It's not the same in your loneliness. Självklart så behöver du din ensamma bön och gemenskap med Gud också. Of course, you need your private prayer and your private fellowship with God too. Den är livsviktig. It is essential. Halleluja, du kan inte bara ha din bön och gemenskap med Gud i kyrkan. You cannot only have your prayer in church. Då blir det bara någonting ytligt. Then it's only superficial. Vill du verkligen ha någonting på djupet? If you want something that goes deep. Så är det det du gör på din kammare. It is what you do in your private room. Amen. Så du behöver det. So you need it. Men du behöver också gemenskap. But you also need the fellowship. Halleluja. Och ju längre vi har kommit in i det här. And the further we come into this. I have forstått mer och mer. I have understood more and more. Det är verkligen Gud i allt detta. God is in this. Amen. Det är inte det att han har gjort det. It's not that he has done this. Jag har mina teorier. I have my theories. Men de håller jag för mig själv just nu. Och jag kickar inte någonstans på det här. Men jag vet att Gud tillät det. But I know that God allowed it. Han kunde ha stoppat det. He could have stopped it. Men nu tyckte han att det var nog. But he thought that it was enough. Med vår självcentrering. Us being so self-centered. När vi inte har tid med någon annan än oss själva. That we don't have time for anyone but ourselves. Så Gud tvingar alla. So God forces everyone. Till att bli ensamma. To be alone. Det de vill ha. What we want. Fick de. What they wanted, they got. Nu vill de inte ha det. But now they don't want it. Ja, de vill inte vara isolerade. They don't want to be isolated. De vill inte sitta där ensamma i sina lägenheter. Men de måste sitta alone in their flats. Till stora, fina hus och är helt ensam. To sit alone in their big, nice house. Det är inte så roligt. It's not that great. När du måste. When you have to do it. Okej, vi har kommit hindra i tunnan här i Sverige. Okej, we are better off here in Sweden. Vi får fortfarande gå ut. We are still allowed to go outside. Och vi får träffa så många som 50 stycken på en gång. We can meet as many as 50 people at once. So, vi har viss frihet här. So we have some freedom here. Andra länder är helt stängt. In other countries, it is completely closed. Huh?
Innan var vi så fokuserade på jag hinner inte gå till kyrkan idag. Before we were focused on, no, I don't have time for church today. Jag måste ha egen tid. I have to have my own time. Min egen tid, den är helig. My time to myself, it's holy. Nu har du egen tid, 7 dagar i veckan, 24 timmar i dygnet. Now you have your own time, 7 days a week, 24 hours. Och ditt jobb säger du får inte komma till jobbet. And your job says you cannot go there. Du får sitta hemma och jobba. You have to stay at home and work. Egen tid. Time to yourself. 24 timmar om dygnet. 24 hours a day. Du har fått bönesvar. Your prayers are answered. Det är fantastiskt, du har fått bönesvar. Your prayers are answered. Du har egen tid. You have time to yourself. Hela tiden. All the time. Är inte det fantastiskt? Isn't it great? Är inte det underbart? Isn't it amazing? Gud har inte svarat på din bön. God is fine. Om man har egen tid. Your prayer for time to yourself. Det var så svårt att få egen tid. So hard to get time. Du kunde ens gå till kyrkan. You had to go to church. För du hade liksom för mycket ingen egen tid. Oh, you couldn't go to church because you had no time to yourself. Halleluja. Ser du inte vilket bönesvar du har fått? So do you see what kind of the answer to your prayer you got? Du svarar alltid på vad jag bön. God always answers our prayers. Yes. Det kanske inte är just så vi tänkte. Maybe not in the way we thought. Men han svarar. But he answers. Halleluja. Fantastiskt mycket egen tid. We have a whole lot of time for ourselves now. Men nu, Gud, han vill göra någonting nytt. God wants to do something new. Halleluja. Jag predikar faktiskt över det här kapitlet i Jesaja. I preached over this chapter in Isaiah. Den 7 april för ett år sedan. The 7th of April a year ago. När vi hörde vår första predikan i den här lokalen. When we had our first sermon in this house. Halleluja. Och visst har det hänt mycket det sista året. And many things have happened in the last years. Och vi strider lite med oss själva. And we have to fight with ourselves. Vi upptäckte att vi som kyrka hade fått en massa mönster. We saw that we as a church had fallen into patterns. Därför att vi hade flyttat från plats till plats. Because we moved from place to place. Och plötsligt så blev vi bofasta. And suddenly we had a steadfast place to be. Och vårt sätt att vara. And our way to be. Passade inte liksom in längre. Didn't really fit anymore. Vi fick börja forma om oss. We had to remold ourselves. Från att vi skulle hinna allting på en söndag. Before we needed to do everything on Sunday. Nu kunde vi göra det över en hel vecka. And now we could do it through the whole week. Och jag tror det först nu, ett år senare, vi börjar liksom landa i förståelse. And I believe it's not until now that we start to land. Och förstå vad vi har fått av Gud. And understand what God has given us. Innan bad vi. Before we prayed. Att få det. To get it. Men det tog lite tid. But it took some time. När vi fick det. Before we got it. Innan vi förstod vad vi hade fått. And before we understood what we got. Det är sant. It's true. Faktum var att lokalen här stod ganska länge oinredd. And this room was not decorated for a long time. Vi hade svårt att acceptera den nya situationen. We had a hard time accepting our new situation. Vi kunde prata om det. We could talk about it. Vi kunde se det. We could see it. Det var fysiskt manifesterat. It was physically here. Men det var inte riktigt där ändå. But it wasn't really fully in our minds. Visst är det fascinerande? It's fascinating. Visst är det fascinerande när Gud öppnar nya dörrar? It's fascinating when God opens new doors. Att du och jag inte riktigt hänger med. You and I don't
really keep up. Hallelujah. Hallelujah. Vi blir så överraskade. We get taken by surprise. Och vet du vad? Gud överraskar oss verkligen. God really surprised us. Med den här platsen. With this place. Vi tänkte inte ens. We didn't even think. Att vi skulle ha en permanent plats. That we would have a permanent location. Så Gud sparkade ut oss från den platsen vi var på. So God kicked us out from the place that we were in. Vi trivdes jättebra där. We enjoyed it there. Och det var en härlig plats. It was a good place. Och härliga människor som fanns där. And nice people. Så vi hade liksom inga planer på att flytta. So we didn't have any plans to move. Och plötsligt vi bara, nej, nu är det slut på kontraktet. Du får inget nytt. And suddenly our contract ended and now we didn't get a new one. Vi kunde förstå någonting. And we didn't understand anything. Vi hade inte ställt till med något. We didn't make any problems. Vi hade inte gjort något fel. We didn't do anything. Vad vi kunde förstå. As far as we could see. Så vi började söka Gud. So we started seeking God. Nästan i en månad. For a month. Gud. God. Öppna upp en ny plats för oss. Öppna upp en ny plats för oss. Och så fick jag lite inspiration. And I was inspired. Faktiskt på mitt arbete. At work, actually. Så jag hade lunchrast. On my lunch break. Och jag bara satte mig och skickade iväg några mejl till några fastighetsägare här i Helsingborg. So I sent away a few mails to some different locations. Där jag gjort innan också. And I've done that before too. Nej, ingen svarade. But no one answered. Men jag fick bara en ingivelse. But I just had a... I was inspired to do this. Så vad gjorde du? So I just did it. Vad sökte du på nätet? I was looking online. Och hittade några fastighetsägare i Helsingborg. And I found some real estate owners. Så fick jag lite mejl till dem. So I sent away a few emails. Och berättade vem vi var. And I told them about us. Och som vanligt. And as usual. Kom inget svar. No answer. Och så kom det. Jag sa plötsligt en morgon. And suddenly one morning. Så ringer telefonen. The phone rings. Och så säger jag, är det man i andra änden? And there's a man saying. Han säger bara, jag har en lokal till er. I have a place for you. Jag har en perfekt lokal till er verksamhet. I have the perfect place for you. Så kom och titta. So come and look. Och när vi kom hit och skulle se på det. And when we came here to look. Så kunde han inte hitta nyckeln. He couldn't find his key. Så vi kom aldrig in och fick titta. So we couldn't go inside. Så vi åkte hem igen. So we went back home. Och tänkte, jaha, det var någonting gud i det. And we thought, oh, maybe this was not God. Det var någonting Guds vilja. Maybe this was not the will of God. Och så ringde en annan som hade en lokal. And another person called. Så vi var där och tittade. And we looked at another property. Men vi kände liksom, nej. But we thought, no. Det kändes inte bra. It wasn't right. Och det var liksom lägenheter och väldigt tätt inpå och sånt. Vi tänkte, vi kommer störa dem. And there were other tenants there, but we will disturb them. Så det är inte bra. So it wasn't really good. Och så låg det precis vid sidan av en annan kyrka. And it was just next to another church. Jag tänkte, vi tar granne med en annan kyrka. And I thought, we don't want to be neighbors with another church. Vi vill vara någonstans där inte är någon kyrka. We want to be somewhere where there is no church. Ja, men det behövs inte två kyrkor på samma gata. People don't need two churches at the same place. Vi får ju sprida ut oss lite. We have to spread out. Amen, halleluja. Yeah. De gör ett fantastiskt jobb där de är. They do a great job. Så får vi göra vårt bästa på ett annat håll. And we can do a good job in another place. Om vi sen lyckas det är en annan sak, det får vi ju avgöra. If we succeed, that's another thing. God. Amen, halleluja. Men vet du vad? Och sen så ringer han tillbaka. And then he calls back.
Jag har hittat nyckeln, ni måste komma och titta. I found the key, you have to come and look. Jag fick veta sen att han hade haft hit en låsmed och bytt lås. I need to find out that he had a låsmed to change the lock. Han ringde och sa, jag har hittat nyckeln. And he said, I found the key. Kom. Och så fick vi se lokalen där ute. So we looked at this property. I said, wow. And we said, wow. Oj, we take it on that. We like this. Och så kommer ni fru. And my wife came. Nej, inte bra alls. No, this is not good. Det är alldeles för litet. It's too small. Vi måste ha en separat stor lokal till kyrkan också. And we have to have a big room for a church too. Och jag försökte liksom, nej men vi får plats med både kyrka och café där ute. And I said, no, we have room for both our service and our café out there. Jag tänkte på vad som fanns på bankkontot. I was thinking about the bank account. Men min fru hon sa, nej, det är inte bra nog. But my wife said, no, it's not. Det måste vara en lokal också till kyrka. We have to have a church room. Och han som äger det här, han ska veta, det är inga problem. Vi bara slår ett hål i väggen där och så öppnar vi upp det rummet innanför där. And the man said, that's no problem. We just knock a hole in the wall here and we open up to the room next door. Så plötsligt så hade jag liksom ägare och min fru, eniga, och där stod jag liksom, aha. So the wife and the owner, they were both against me. Så jag sa, okej. Vi går för det. So I said, okay, let's go for it. Vi går för det. Let's go for it. Om Gud ger oss den här platsen. If God gives this place to us. Då kan han också betala räkningen. He can also pay the bills. Och ibland så får vi liksom sträcka oss lite utanför oss själva. Sometimes we need to reach out outside ourselves. För att verkligen se miraklet. To see the miracle. Mirakel, det betyder att vi går utanför oss själva. Miracle means that we go outside ourselves. När det inte vi kan göra det. When we cannot do it. Utan han gör det. He. Det är mirakel. That's a miracle. Halleluja. Och han gör någonting nytt. And he's doing something new. Han reser upp någonting nytt. He's raising up something new. Han gör någonting nytt där det inte är någonting. He does something new where there is nothing. Halleluja. Mitt i öknen. In the middle of the desert. Där det är torrt. Where it's just dry. Där det inte växer någonting. Nothing grows. Där låter han flöda fram. There he lets the spirit of water flow. När det ser som torrast ut. When it looks really dry. När det ser som mest omöjligt ut. When it looks impossible. Då gör Gud det. Then God makes the miracle. Det är då han gör miraklet i ditt liv. Then he makes the miracle in your life. När det är som mest omöjligt. When it's most impossible. När det inte finns någon annan väg. When there is no other way. En hans mirakel. Then his miracle. Halleluja. Halleluja. Och han ropar här, bryr er inte om vad som har varit. And he says, don't worry about what has been. Lägg det bakom dig. Put it behind you. Glöm det. Forget about it. Glöm det som du har kämpat med. Forget about what you struggled. Glöm det som har du, de nederlag du har haft i livet. Forget about the defeats you had. Eller glöm de där segrarna du har haft. Forget about the victories you had. Se framåt. Look forward. Se in i det han har för dig. Look to what he has got for you. Börja drömma det. Start to dream it. Börja tänka det. Start to think it. Börja se det. Start to see it. Börja se det. Start to see it. Halleluja. Amen. Och du kan ju sitta och titta här på alla tomma stolar. You can look at all the empty seats. Men sen så kan du välja att titta på alla fulla stolar. Or you can look at all the full seats. Valet är ditt. It's your choice. Halleluja. Amen. Och du måste fullt här inne. Amen. Du måste välja vad du vill se. You must choose what you look at. Amen. Ibland är vi så fokuserade på allt negativt. Sometimes we focus on the negative. Du kan
komma till en plats där Gud gör stora saker. You can come to a place where God is doing great things. Men du kommer därifrån. But when you leave. Så det är där du klagar över vad som trängsel. You just complain about the crowd. Och att det var så lång kö till kaffet. And that the queue was so long for coffee. Eller så är du överlycklig. Or you are overjoyed. För att det var så många människor på plats. That there were so many people. Amen, halleluja. Du och jag måste tänka på vad är det vi vill se. You and I must think about what do we want to see. Vet du när israeliterna blev tagna ut ur Egypten? When the Israelites were taken from Egypt. De klagade på Mose som allt och inget. They complained to Moses about everything. Allt. Everything. Varför? Why? De missade totalt Gud och Guds mirakel. They completely missed God and his miracles. För deras fokus var bara på alla problemen. Because they focused on their problems. Och det är så mycket sand här. There's so much sand here. Det är fullt med sand i mitt tält. My tent is full of sand. Och det är sand i mina sandaler. My sandals are full of sand. Det kommer sand innanför kläderna. There's sand inside my clothes. Det är sand överallt. Sand everywhere. Åh, vad jobbigt. It's so hard. Det var ingen som tänkte på, kan vi tacka Gud? And nobody thought, maybe we should thank God. Vi är fria. We are free. Åh, och han ger oss manna varje dag. And he gives us the manna every day. Ny fresh mat varje dag. New fresh food every day. Gud var där och försåg dem hela tiden. God was there and provided for them. Därför är det så viktigt att du och jag lyfter vår blick. It's important that we lift up our eyes. Och ser honom. And look at him. Och ser vad han gör. And see what he is doing. Vad han håller på med i våra liv. What he is doing in our lives. Åh, och inte bara titta neråt hela tiden. And don't just look down. Där det är ingen sanden. There is the sand. Oh, du sätter ett damm där i hörnet. Have you seen the dust in the corners? Åh, oh, det är sånt som, vad är det för spindelnät? And the cobwebs. Du är så duktig att se på all det negativa hela tiden. We're good to look at all the negative things. Men se på det goda Gud har gjort. Look at the good things God has done. Strömma floder. Look at this, the streams that are flowing. Det är flöda. It's just flowing. I ditt liv. In your life. Av hans godhet. Of his goodness. Av allt det härliga han har för dig. Of all the glorious things he's got for you. Åh, du får vara med. And you can be part of it. Av vad han är och gör någonting. Be part of what he is and what he's doing. Halleluja. Du hamnar mitt i. You are in the middle. I mitt i hans händelsecentrum. In the center of his events. Du står inte på avstånd. You're not looking from a distance. Och kikar. You're not watching from a distance. Undrar. I wonder. Är det där från Gud? Is this from God? Kan det verkligen vara Gud? Why is he doing it like that? I have to say it for. I haven't seen this before. I lose it. I stretch. I have to speak to my brothers about that. I have gathered the pastors. So for we talk discussion. We have to discuss. Or beslut oss. And decide. Om det var Gud. If this is God. Eller om det är falsk profet. Or if this is a false prophet. Eller du kan titta YouTube också. Om du har många listor med falska profeter. Or you can watch YouTube. There are long, long lists of false prophets. Slappna av. Vi har absolut.
be at the center. Och mitt i välsignelse. Be at the center of the earth. Stå till där i sidan av strömmen och känn lite, och är det kallt eller varmt idag? Don't you stand at the side of when you feel, is it cold or is it warm today? Yeah. Do everything. Alltså att jag gör allt. He says, I do
tvingar mig själv. I force myself. Så att inte jag ska komma till korta. So that I will not fall short. Halleluja. Så att jag inte kommer till korta. So that I will not fall short. Profetiskt. But I believe this was prophetic. Amen. Ta det till dig.
and receive it. Ta det till dig. Receive it. Och jag är övertygad. I am convinced. Du går hem och välsignad idag. You will go home blessed. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Right. Och tack Jesus för den här eftermiddagen. Thank you, Jesus, for this afternoon. Och tack Jesus för att du är över var och en just nu. Thank you, Jesus, that you are with everyone right now. Med din kraft och din smörjelse. With your power, your anointing. Och att du bara förlöser din blods beskydd över var och en. That you release the blood, the blood protection. Och att du bara ska få och du gör oss redo. That you make us ready. Genom den heliga andens verk i våra liv. Through the Holy Spirit's work in our lives. Du gör oss redo. You make us ready. För det du har planerat för. For what you have planned for us. What you have tänkt. What you have thought. För den tiden som ligger framför oss. For the coming days. I Jesu namn. In Jesus' name. Amen.